Tror också att man har lidit över att säsongen har varit som den har varit med. Ingen publik. Nej, men framförallt det täta matchschema tänker jag på. Jag tror att det går omkull, ingen straffspark för att försöka. Här är Blair Turgott. Sevan Kambo. Fin crossboll av Sevan Kambo. Jag pressar inte. Jellak är nöjd med. När Rashidi pressar, då måste han antingen ligga kvar eller så måste Granlid ta upp sin position i högerbackspositionen. Då blir det för enkelt för Östersund att spela sur den pressen. Hörberg släpper. Ja, att Elfsborg inte leder den här matchen är ett under faktiskt när Turkot kommer istället. Skjut. Sevan Kambo. Sonko Sundberg. Harberg. Till Erin. In till Sevan Kambo. Är det Östersund som ska göra det? Ja, nära, nära, nära. Ja. Sevan Kambo, lite mot Atta Kadiri som försöker vända om och skjuta och han fixar. Sevan Kambo ut på vänsterkanten, en bra boll mot Waymans som får med sig bollen in. Marco. Sevan Kambo med lite yta här. Drar den på djupet, nu sticker Hörberg. Och vilka har han med sig? Han har Turgott med sig. Kambo spelar fram möjligheten här nu, Kron. Simon. Nu då, Sevan Kambo. Det där blir bra. Mokibi. Francis Baptiste där och vinner bollen. Och här då, Isak Sevan Kambo. Petra en vidare för Blair Turgott. Blair Turgott reducerar för Östersund. Och Mensiro. Sevan Kambo, den där bollen är fin. Sevan Kambo, och här för 1-0 för Östersund! Här är en lång Erik Smith som seglar fram bollen till Levi som vänder rätt på Sevan Kambo. Och det är läge här på vänstersidan för Östersund. Om Sevan Kambo väljer det alternativet, Sevan Kambo med bollen. Nu kommer den till... Sevan Kambo med snabba, kraftfulla steg kommer han här mot Erling Mark. Just tilläggstid här kanske. Kujovic som försöker förlänga till Holmberg. Sevan Kambo ser pigg ut. Han rycker förbi Karlström och avslut. Så nära att Löfqvist får den där bollen på djupet. Högan var som stoppade. Här kommer Sevan Kambo. Bra driv på honom. Har med sig Kron till vänster. Amin i mitten. Blomqvist. Släpper till Tern. Ja, läcker den Sevan Kambo. Nu är det nytt omställningsläge. Kron vill ha den. Sevan Kambo vill testa på att vara Kron för ett ögonblick. Och han kommer långt. Han kommer till avslut! Tim Söderström som var i det fallet. Kändes ju som en inövad variant hela vägen med rörelsen och ytan som öppnar sig och Sander Mochibi i det här läget, men kanske skulle vara någon ytan bakom då. Uppfattar inte riktigt vad som hände där, men
Ja, det borde det ju vara. Nevi Perry som varit bra för ÖFK sista senaste tiden. Här kommer Baptiste istället. Isherwood söker Turbot. Karlström trodde han var före. Sevan Kambo som ville annat. Här är Perry. Den tunneln gick inte på Sevan Kambo. Det gör de också i matchinledningen. Sätter väldigt hög press i Göteborg och går till och med Karlsson Lagermyr i full kareta hela vägen in. Full kareta. Ja, det är imponerande. Sevan Kambo bryter och serverar. Bra för domaren och släpper den också. Attackeri lägger sig lätt i den där situationen så vi inte har någon frispark. För Häcken som löser det där elegant. Den här publiken vill ha... Innan Amin först på den här bollen. Han ser underbara fötter. Amin styr direkt in till Kron. Kron centralt. Han spelar med sig. Här kommer skott. Och mål! Bergsäker träff till mål för Östersund och kvittering. Slår igenom där crossbollen och gör det bra också. Ut mot Törgut. Utmanar mot Karl Larsson. Där Törgut tar sig förbi. Törgut kommer långt här nu också. Törgut, vad gör han? Spelar in i mitten. Här då kommer Sevan Kambo i mål! Kan lägga in den här, träffar ryggen på Adam Eriksson. Men Siro istället. Nytt inläggsläge. Islamovic finns där inne. Sevan Kambo på överlång. Det går mot Islamovic som missar. Sevan Kambo med jätteläge. Skjuter 1-0 för Östersund. I den 15:e matchminuten.